Välkomna till en ny video. Vi befinner oss i Skåne, Malmö, Danmark säger många. Nej, det där skämtet är inte kul längre. Vi är 2023, vi växte ifrån där. Vi ska till Österrike, vi ska åka lite skidor. Mössan är redo. Vi har roadtrippat redan från Stockholm tidigt i morse. Jag tror det kommer bli jävligt kul. Välkomna hit, hoppas ni mår jävligt bra. Men jag vet inte vad jag ska säga. Fan! Jag ska inte springa upp över där, men... Fan, det är gojs och kladd här. Det får bli det här, det får bli det här. Vi är i Sverige, vi ska bila till Österrike. Vi har varit i Åre, började 4-5 år i rad nu. Och det är svinkul där, jag älskar Åre. Men jag känner lite att vi har gjort allt som går att göra där. Och vi vill testa nya grejer, nya gränser, nya skidbackar. Så därför tänker jag att vi kör Österrike. Jag är ju ändå lite österrikisk i blodet liksom. Samuel Stroniger, tyst, Österrike. Så nu ska vi till... Österrike. Glöm inte att lämna en like på den här videon, subscriba på kanalen om du är ny. Vi har ju ett mål det här året 2023 och det är ju nå 500 000 prenumeranter. Jag vet inte om det är möjligt. Jag sa samma sak förra året om 400k och vi fucking nådde det. Så om alla som kollar på det här inte har tryckt på subscribe-knappen så kan ni jättegärna göra det. Jag kan vänta här i 5 sekunder. Tack. Fan, nu kör vi igång. Det här blir nice, det här blir nice. Min jacka ligger här. Jag ser ut som någon så här jävla reklam för Vattenfall när de springer i så här motljus. Det är frihet och det är barnens framtid. Tänk på det, det är barnen! Vi ska åka skidor, det är afterski, det är liksom, det är Jägermeister. Det kommer bli ett allvar på den här så här är det. Och jag varnar er redan innan till er som inte... Tjena! Tjena, tjena! Vi ska till Österrike. Så jag varnar er redan nu, ni som är under 18-20, nej vet du vad, kolla på vidare på videon om ni vill. Men det jag tänkte säga är att vi ska in på bolaget och köpa lite alkohol. Jag har mitt samarbete med Fors, delägarskapet i Fors, lemonade-drycken. Så jag tänker att vi kliver in på systemet och kollar om de har den här. Kom med. Där. Fors. Jag är ledsen till alla som tänkte köpa en Fors här som... bor i Malmö och tänkte koppla på systembolaget på Emporia. Men nu tömmer jag typ allt här. Oj. Jag tog allt upp. Jag har ju ändå en liten what's in the box. Inte med Joppe den här gången utan med mig själv. Kolla bra den fylldes. Var inte ganska perfekt. Jag tänker att det här kommer bli en afterski-video och skidor och allt med. Det kommer ju vara stökigt redan från början till slutet, så vi kan lika gärna börja här. Skål på er, för att förtydliga så är det reklam. Det är 25 plus till alkohol i den här drycken. Det är 5%, det är en tom calling som jag tagit fram tillsammans med Fors. Det finns på alla stenbolag runt om hela Sverige. Nu har jag pratat lite om det här, men det är många som ändå inte hänger med i gamet och det är fortfarande lite frågetecken och så vidare. Vart finns den? Finns den överallt? Ja, nu finns den tyvärr inte på stenbolaget Emporia längre. De kommer väl kanske få in lite fler snart då. Ledsen en gång till idag. Här står vi och dricker alkohol. Som ett par jävla mycket. Är det mer drakar? Det här är mer, det var 31 cykel köpte jag. Nu är det så här, man öppnar bil med en app här. Nej men okej, okay, helt ärligt, jag har inte ens hunnit presentera videon och alla. Fan vad kul att kul. Se dig igen. Kul att träffas, kul. Så här, efter Joppes handslags berättelse så har vi lite olika. Det här är en annan variant vi har. Ja. Vänta, det här är egentligen kör till Oskar som kom på den här. Det är Krabban. Det är Krabban. Ja, Anton är med oss, brorsan är med oss, Theo. Jag är med. Hallå där. Vi har en jävligt fullpackad bil. Och klockan är jävligt mycket. Idag ska vi till Tyskland. Ja, först Danmark, sen Tyskland. Ja, jo. Men vi är framme typ i på vårt boende i Tyskland. Jag bokade en kyrka faktiskt. Har du bokat en kyrka? Jag bokade en kyrka. Jaha! Ja, men det blir kul. Vi gillar ju testa nya olika boendet. Vi är fram till 11 kanske. Men nu är bara frågan, boys. Hur fan får vi in det här i bilen? Jag vet inte om man ser här, men det är fullproppat här.
Jag ska öppna bilen här. Öppna bilen med appen. Nej men okej, ärligt talat. Det här blir ju en grisig video. Alltså det blir otroligt gris. Jag vet inte ens vad som kommer hända. Jag har aldrig varit i Österrike. Jag har aldrig varit i Sankt Anton. Jag har åkt skidor i Alperna. Vi drar bara nu. Följ med. Hej. Fan, vad är det här? Ja, men det är jävla koja. Fan, ska jag hoppa in här? Kom. I just want to do what I like to do. Be a far from reality. Cause I can't stand society, it's my own world. Oj, alltså det roliga är ju här nu, vi är i Danmark här, vi ska testa någonting som heter, vad heter det? Carl Junior Grilled Burger, så här. Det roliga är, de har ju 5 stars, de är 5 stjärnor. Grabbarna är ju tveksamma. Når kundet bäste gott nok. Ja, det är bra. Jag tycker det luktar LA typ här. Det luktar typ LA. Det luktar ut. Det ser bra ut, vad fan snackar ni för skit? Jag tror på det här, 5 star, kolla här, 5 star monster. Den kan inte vara dålig. Är vi i Danmark? Danmark eller Tyskland? Danmark. Var det? Var det? Nej, alltså lyft på fan är vi. Jag måste kolla på kartan, vänta. Where we at? Is this in Denmark or is this Denmark? Vi tar en meny. Ja men det här blir bra. Alltså Samuel bara fan, det var ändå rätt chill med 180 kronor. Alltså den här Samuel, vad var det? Han beställde 100, det här för 180 spänn. 266 kronor. Ja, alltså... Mitt kostade... Nej, för donken liksom. Mitt kostade 174. En medium. Jag tror att det så länge ner vi kommer, desto dyrare kommer allting bli. Men jag trodde det här var som donken, men det här är ju bättre. Eller det ser bättre ut i alla fall. Ja, jag tror det. Det kanske inte... Ja, det här är monsterbojan alltså. Det är exakt. Okej, jag känner att det är en rejäl pjäs. Den är tung som fan. Det är bra. Var det värt 270 spänn? 270? Ja. Kostar så mycket? Ja. Okej, nu var den lite äckligare. Nej, nej. Alltså, helt ärligt, jag tyckte den var bra. Alltså, är det så? Eller, ja. Det, ja. Jo, men det var bra. Alltså, för det var samma återsang tycker jag fan det var nice. Lite såhär max-känsla faktiskt. Okej. Okay. Ja, det är ju vajt. Alltså, vi ville ju bara ha mat. Ja. Alltså, jag hade ju köpt det här hellre än donken, men... Jag äter upp och ner. Ja. Ja, det gör ju du med. Nej. Så äter jag. Ja, jag äter en börjar på ner. Varför det? Jag har inte läst börjarboken. Lyssna nu. Vadå, Joppe släppte den förra veckan. Du bra. Joppes börjarbok. Jag ska köpa på. Så här äter man en börjar. Ja, börjarboken är ju bra. Det är ju hur man äter och hur man gör och så här. Det går. Okej då. Ja, hej. Vi börjar närma oss 10. Är du redo? Jag är redo. Då kör vi 3, 2, 1. Kör, go. Autobahn hela jävla vägen. Nu tågar vi mot Österrike, mot Sankt Anton. Och på tal om Anton, vakna för fan. Vakna, sov inte. Vakna säger jag. Du har snarkat som en jävla björnjävel. Vakna, go. Här är en polis. Köpte sådana här på en mack. Vi åkte ju, när vi roadtrippade till England förra året, så åkte vi genom Tyskland en söndag. Och alla butiker i Tyskland är stängt på söndagen. Och när vi skulle hem från England så åkte vi också hem på en söndag, så var det stängt också. Jag bara, fan, jag måste köpa med mig någonting hem från Tyskland. Ändå som öppet är bensinmackar på söndagen. Så då köpte jag en sån här Fax 10% bärs, 1 liter. Och den står kvar på mitt rum fortfarande. Det gör det. Fast nu ska jag köpa den vita. Den har inte. Du sa fucking prilla, jag tror att du skulle dricka den jäveln. Ja, men det gjorde jag inte. Det gjorde du inte. När ska du unna dig ikväll? Det här är ju premium för fan. När ska du unna dig ikväll? Nej, jag köper en ny morgon. Eller av. Men du vet att det finns här. Anton, går du och pratar med andra? Nej, men du går och tankar först. Sen tar du, sen går du bara in. Vad gör du? Du är säker? Det var så vi gjorde, Anton. Vadå, ska du betala innan och sen tanka exakt, eller vad? Nej, vad man ska regga kort, det är min aning alltså. För er som inte hänger med ska vi då tanka. Jag går ut och pissar, kom igen. Vi ska köpa en poppy så vi kan ragga på riktigt där. Det här, alltså det är värt. Det är fan 100 spänn här.
Jo. Varför då? För att det är en fröken snusk liksom. Det finns en rosa kvar. New car luktar den här. Så det slipper lukta fjärt hela tiden. Nej. Vadå? Gillar du inte fjärt eller vadå? Ja! Nej! Nu kör vi igång! Vad gör man? Vi kan inte sätta i 50 euro. Vadå då? Det var upp till 20. Nej, fan! Har du 20? Det är en batt. Vi slänger in en tire. Kolla vad en tire 20 watt funkar. Nej! Vi kör lite kontrast här nu. Vi var i Thailand för typ en vecka sedan. Och sen och där solen skiner, det är en blå himmel och grejer. Och sen klipper man hit och så är vi på baksidan på en bensinmack och gamblar på ett par jävla AirPods. Det är typ han som jobbar där inne, han såhär använder gamla Gameboy. Han såhär 98. Om man spelar det här spelet så vem fan vill få en hemtelefon? Kolla. Så nu ska vi spela här, ja, det är bra. Snyggt. Hallå, ej, spela på hemtelefonen. Kör, nej. Jo. Kör AirPod. Vi behöver en gigaset. Jävlar, time! Jaha, vad gör jag då? Jag vet inte. Men jag vill ha en här gigaset hemtelefon. Jag löser den. Jag har 8 försök. Nära. Kom igen. Ja! Nej! Nej, vad nära det var! Du vill ha ben. Nej, men vad gör du? Oh my god! Vad gör du? Nej, förlåt! Jag vill åka. Nej, men vi får lika dåligt som min förälder. Nej, det var han inte. Jo! Jag ska träffa precis. Jävlar, för fan. Ja. Åh, vad dåligt. Fan, inte bra. Nej, det är exakt millimeterna. Kolla nu. Ja. Kolla. Nej, det här är fucking omöjligt. Jag gjorde så att jag bokade en kyrka. Ja, det är som där. Vi kunde sova i några timmar. Ja, vi ska inte vara här länge alls. Nu är vi... Alltså jag satt en timer när jag åkte hemifrån. Alltså, inga rö. Det är vi uppe i den här tiden nu. Så ja. Det är jag går och väntar på. Ja. Fy fan, vilket hus, kolla. Va? Grejen är så, jag gick in på Airbnb. Och så såg jag så här, så följde jag vägen så vi kom åka på. Det är Airbnb? Ja. Ska vi bo i någons hus, eller vadå? Ja, nej, men det är Birgit. Grasslange. Ja, Grasslange. Ja, det är stor snopp tror jag på tyska. Ja, jag vet inte. Okej. Nej, men jag så såg att det låg i en kyrka typ. Det stod typ så här, någon ska vara nästan. Jo. Det är ju en liten by här, fan. Ja, men det är ett samhälle. Det är mysigt ju. Fan, det är bra. Vad fan är det? Det här boendet är ju till för att ta en powernap i... Ja, men 3 timmar, 4 timmar kanske. Klockan är 00:30 nu på natten. Vi är någonstans i Tyskland, typ Hanover. Hanover. Ja, imorgon ska vi tåga vidare, om några timmar ska vi tåga vidare med bilen ytterligare typ 8 timmar till. Idag har vi fan, hur många timmar har vi åkt? Ja, om jag räknar med Stockholm, det är fan... Det är närmare 15 timmar. Ja, 15 timmar typ. Ja. Så det är fan nice. Alltså, vi skiter i att ta grejer från bilen, va? Ja, vi går bara in och sover. Vi går bara in och sover. Jag kommer gå in så här och sova. Ja. Ja, jag bara kameragrejer här i, jag vet inte varför jag tar med den, men det är nice. Vi kommer från Dumpen. Vad sa du? Är du här för att prata med en 13-årig tjej? Vi kommer från Dumpen. Är det med en röd lampa? Vad fan är det här? Vad fan är det jag bokat? Alltså det är spökar där bakom honom. Linen skulle ha gått. Han skulle ha varit klar. Alltså du går igång och åter Linen. Det är mer aktivitet här än Borgvattnet. Ja. That's... Nu checkar vi in! Oh. Han sa att han bokade ett hotell. Vad fan är det här? Nej, jag vill åka. Det går in. Vänta. Alltså det... Vad är det här? 50 säng. Jag såg det bara... Nej,
Nu låter vi som svin. Alltså, vi ska ha varsin queen size säng. Allt är vill bara sova så jag går. Nej, det här är jättebra. Nej, jag går lägga mig. Det här är skitbra. Bra bokat. Jävligt snyggt. Det här är asbra. Vi har en fan mikro ju. Helt ärligt. Är ni på lite käk eller? Vi sover här i 3 timmar och går lägga oss. Fortsätter åka till Österrike imorgon. God natt på er. Hej. Alltså det var fräsch här idag. Helt ärligt. Jag har kastat 2 kuddar och en sko på det. Nej, jag har fan ont alltså. Det är mycket grejer som har flygit på mig. För helvete. Helvete. Jag har för fan brytit näsan. Nej, jag... Den här då, har åkt ut lite. Och jag har sovit på det här. Oh. Jag vaknade upp på den här. Det var fräscht. Det är ganska fräscht. Fy fan. Kolla på honom. Idiotjävel. Kolla, sätter sig fram. Vad fan tror han? Hey, open up, King. Du kommer sitta bak, Anton. Bara så du vet. Du kommer sitta bak. Du ska ha jävligt klart för dig. Du sitter bak, din jävel. Annars kommer det långa fingret fram. Men vad i helvete? Kan det bli mer stängt? Vad fan, men de är inte ens... Det är inte ens att de har bara lite stängt. De är fan... Det är helt nedstängt. Vad fan är det här? De är inte ens öppnat någon gång. Dock, helt ärligt. Alltså monster jag. Minns du det? Ja. Fucking grejer. Jag börjar få upp videos på TikTok på det. Kul som fan alltså. Riktigt jävla nice grejer. Grave digger. Jag gillar den. Vad fan heter han? Han är gröna. Ja men det är det. Är det det? Jag tror det. Grön, lila. Ja. Ja, det är grave digger. Ja. Åh, jag är så hungrig. Åh nej, jag menar. Krippade konung, yeah. Jag vet inte vad han säger. Vi ska köpa sprit nu igen här, för vi köpte ju lite fors i Sverige. Är det redan tagit slut på Tysklandslassan? Nej, ja, jag har gjort. Ja, men vi har druckit några fors, absolut. Men vi behöver lite starksprit också. Och jag har en känsla av att de där 31 forsen jag köpte kommer inte räcka under hela skidsemestern. Så nu har vi stannat längs autobahn här. Jag betalar för fan 65 kronor för det här på förra stället. Ja, 15 kronor för ett rör. Ja, det är fan bra. Det är jävligt bra. Ska vi köpa det? Det är rea på alkohol här. Alltså, fattar man fick ha rea på alkohol. Är det dåligt eller? Anton, jag har, det här är för dig ju. Alltså, jag ska inte ljuga för dig kompis. Har du behövt det här? Har du behövt det? Har ni blivit mindre? Så... Den är lite hårig nu bara. Ja. Nej, jag gör lite. Jag trodde det var den här burken. Det här är jag drucker den här, det är Jäger. Det är en harjävel. Mummelman. Det är det här så här Lidls egna... Ja, det är Jäger. Lidls egna varor. Köp lite King. Ping, ding, ding. Med Lidls egna varor. Just nu, äggtoppackarna snitt om 90 och titta här. Icas egna bak- och matmargarin. Endast 16,90. Säg en sån. Du köper dem igen någonstans. Crystal Classic. Svängde vi av vägen för att köpa den där? Ja, men det är en diamant. Det är diamant. Vi köper väl för fan 5 sådana här liksom. Ja, nej, men jag exakt. Vi köper ju typ 4-5 stycken. Ser den här kul ut också? Kostar 55 kronor. Bisso Vika. Eller? Vi tar den där. Är det bäverhojt? Nej. Jag skojar bara. Bäverhojt. Helt ärligt dock. Gin. Kan vara nice. Ja, det är gin. Det är en gin-flaska. Det är som fröka snuskebilen. Anton blev kär efter han hade henne när han var på liven där ett tag. Så... Ja, kan du berätta nu? Berätta lite då. Nej men okej. Okay. Jag blev kär. Men sen såg jag att hon vaknade upp med TikTok-polisen där. Ja, det såg inte jag. Vi ska köpa en rolig What's in the box. What's in the box? Vad fan är det? En Porter Beach-låda. Där är kul. Ja, där kan vi köra. Ja, det blir roligt. Ja. 10 euro på styr. Öppna lite case. Ska du köpa lite... Steam-pengar. Jävlar, lägg in på Steam och kinga lite. Länge sedan man såg sådana här. Ja. Jag har inte sett det sen 2000, jag vet inte. Where can I find a big Jägermeister? Das ist Jägermeister. Groß haben wir nicht mehr. No, big one? No. Okej. Okay. No. Okay, very... Det är inte värt. Yeah.
It's actually a Swedish girl invented to take take money for the bag. Det är nog Greta Thunberg. Yeah. Greta? Yeah, she made us do it. Yes. So now we pay a lot of money for paper. Plastbags. Vänta nu, nu har vi ju fan. Alltså, direkt, jag tror typ det här. Där räcker det. En stor. Nej, skitsamma. Nej, kör för. Vi tar det på plats, Theo. Vänta lite nu. Nu har vi köpt sprit i Sverige, Tyskland och så köper vi i Österrike. Ja, det blir bra. Alltså, det här gick på... Vad fan gick det här på? Nej, 450 spänn. Okay. Och då var det mycket grejer. Ja, det är fan. Vi blir nästan full på det här. Nästan. Timmar senare så här, vi är i Österrike. Ja, nu, jag har ju satt en timer här nu, klocka, nu ska vi se här. Tidtagare nu, 31 timmar och 50 minuter och 37 sekunder tog det att åka från Stockholm till Österrike. Och vi har en timme och 12 minuter kvar, alltså vi har suttit i den här bilen så jävla länge, tror jag inte förstår. Vi är så övertrötta, vi dricker så mycket koffein, men vi mår ju bra på ett sätt och vis. Nu är vi väldigt nära, taggat som fan på det här, eller? Ja, som fan. En timme och 11 minuter kvar, kom igen. En sån här leksak hade jag när jag var liten. Det där, den som åker där. Åh, fy fan! På min tid, då gick vi med häst och vagn. Gick med häst Ja, då glider vi in. Här är det, det är ju helt jävla nybyggt. Och bara vattnet var varmt. Ja, vi går och checkar in först då. Ja, ja, ska vi göra det eller? Men det kommer Emil, eller Emil ja? Ja. Han bor ju mitt emot oss. Jävlar vad den här bilen är god. Vi går och kollar på den. Vi är i Sankt Anton, vi är i Österrike. Hatten är på, vi har åkt bil i 33 timmar och 33 minuter. Jag satte igång den här timern när jag åkte från Stockholm. Hur lång tid har tagit? Det tog 33 timmar och 33 minuter. Jävlar, det är så mycket bilen. För lång tid alltså. Hur bra. Det tänkte jag direkt på poddavsnittet där. Ja, just det. Hur ska vi hälsa? Jag tänkte inte så. Det är, alltså bakdelen är ju... Men det är någonting speciellt med vingen, eller hur? Ja! För det, eller hur? Man kan få den utan ving också, eller hur? Ja, den här är specialbeställd med vingen. Exakt, för alla Carrera GTS som jag säger, de har ju ingen vinge typ. 9 av 10 har inte det. Nej, exakt. Men jag tycker det ska vara vingen. Jag var så här när jag fick den med vingen först, för det var någon som hade spetsat den och hoppat av. Ja. Så jag var bara, fan jag tycker det är så classy utan. Men nu när jag har den med så vill jag aldrig ha utan vingen. Nej. Nej, det ska vara det. Cool jag är besviken på att du inte tog RS sen. Jag är sjukt besviken. Du är det enda folk har skrivit när jag åkte på autobahn. Att du åker på autobahn och du sitter i en Passat. Helt jävla idiot. Ja, det är sant liksom. Men... Jag kan säga, när jag åkte den här, det var nice på autobahn. Men jag kan säga att det enda jag satt och önskade att jag satt i, trots att jag satt i denna, så var det så här, fan, jag har gett mig en RS6 nu, typ, eller en RS7, RS8. Ja, jag kom fort. Alltså, man blir ju döv efter några timmar i denna. Men det här är ändå skön, det är inte skalstolarna. Nej, det är jättesköna stolar. Men det är ju ljudet till slut. Den här är ju mindre ljuddämpad än man vanlig eftersom den GTS. Just. Så det blir ju mycket. Och så alltså, takboxen så ljudet struffar jag på framrutan. Så när man ligger, och man vill ju inte ligga långsammare än 180 liksom. Vi blev omkörda så här, gubbar i mässor i så här 200 plus liksom. Ja men det kommer ju sen Skoda liksom i 200 plus. Ja, matar. Det är ju läskigt. Det blåser en del. Så att och köra våran bil med takbox och en Passat så det skakar ju lite i bilen liksom. Men det är det jag menar, RS7an. Ja jävlar alltså. Alltså han är ju dum som inte körde den. Nej men vi drar och checkar in och så linkar vi. Det. Jag sprudlar i era kroppen alltså. Jag vill bara ut i backen och... Jag är så fucking taggad! Jävlar ska vi visa mig igång. Vi har beställt in lite välkomstdrinkar här nu. Med att vänsa på vårt rum. Vi bad om en Jägermeister, självklart. Thank you. Då startar vi det så här. Men hur vill man ta den här? Jag vet hur man gör med bäst om man släpper ner. Men... Ja, det är fan jag. Skål! Jävligt, hallå!
Isländare bjöd oss på Jägerbomb, det första som hände när vi klev in här. Sen fick vi, sen hade vi välkomstdrink också, öl. Så vi sänkte en Jägerbomb. Nu är vi fulla. Och bärs. Vi har varit här i 10 minuter. Ja, 10 minuter. Vi känner redan. Ja, nej. Det är det sjuka bara att vi trodde, vi tänkte, ja, fan. Nu beställde vi Jägerbomb och grejer. Men vi har ingen aning, de här grabbarna bredvid oss, de bjöd oss på... Det är några 30-åriga grabbar typ. 30 plus, ja. Som är här. De har ju rymt från sina fruar. Det har de absolut gjort. Ja. Okej då, du får 5-6 dagar iväg med grabbarna. Sen ska du vara tillbaka. Ja, och de passar på, nu jävlar kör de här. De lovar in sig om de vill festa med oss ikväll. De gör oss på drinkar och så här. Vi har suttit där i 5 minuter liksom. Jättesköna killar, men... Ja, vadå män? Nej, vi ska hänga bra med natt kan jag säga. Ja, nej. Inga män, för fan. Alltså, det här hotellet öppnades för 2 veckor sedan. Så det är helt... Helt nytt. Oj. Nej, men kolla här. Fan vad lite då. Det var det nu det. Vill jag bo här då? Nej. Kan man gå så här? Oh my god, jag är full lite alltså. Nej. Tjena. Oh my god, vad fan händer? Nej, vad sjukt. Kan man göra så här? Ja, kan vi gå runt till dem. Welcome. Det var sjukt. Ja, här kan vi. Var det Anton? Ja, det är skit. Nej, alltså. Det är en grej med Anton. Stort vi checkar in på en ny hotell. Alltså, det kan vara var som helst, när som helst. Varenda gång vi checkar in. Nej! Anton går alltid på toa. Han måste alltid gå på toan. Alltså då, jag säger inte liksom att han landar först, byter om, är inne i rummet i 1-2 minuter. Utan han, det första han gör är att han går direkt in på toan. Och det gjorde han nu med. Så gjorde han. Jag ska in här nu. Ja. Se snart. Ja, exakt. Det är med det. Och det gör han just nu. Och det är inget fel med det. Det är bara att någon kollar så det fungerar. En bärs nere. Välkommen. Hello. Alltså det är nästan helikoptervarning här alltså. Det är typ det alltså. Ja, fy fan. Alltså jag tänkte att jag står och kör helikopter. Nu har vi landat liksom på hotellet, tagit en dusch och borstat händerna. Skit nice. Vi ska ner till byn. Emil ska visa oss hur stället fungerar. Men vi ska försöka komma ner här först. Nej, men Emil, du har ändå varit här mycket i Sankt Anton. Ja, faktiskt. Nu får du visa oss. Vi kan köra resereportage med Emil Stegfeldt. Ja, det är så. Kör vi. Hur många gånger har du varit här? Många gånger, jag vet inte. Många. Alltså, men jag bodde här en vinter faktiskt. Så att jag har ju hyfsat bra koll. Ja, jävlar vad man. Det är många svenskar. Det är sjukt mycket svenskar. Alltså, nu är det ju sportlov också, så då blir det ju en nivå till. Liksom. Där är sjukt. Så här, man är i Sverige liksom, där är svenska bla bla. Och du åker till, flyger till Thailand. Det är typ 12 timmar. Åker till Koh Samui, flyg en timme dit. Tar en båt från Koh Samui till Koh Phangan, typ en halvtimme. Full moon party, hur mycket svenska som helst. Och jag bara, på den här lilla ön, alltså så långt ifrån Sverige du kan tänka dig, är det hur mycket svenska som helst. Så åker man hit till Österrike, och här är också en massa svenskar. Svenskarna är överallt. Ja. Överallt. Man försöker fly undan, sen bara är de ju kvar. Tjena! OG's från 2018. Jävla dåligt! Vad har ni gjort? Ni har ju kört stenhårt alltså. Det har varit här i 5 dagar och vi har haft feber. Lamp, halsfus! Okej, ha det bra med dig! Kröka bort dina sjukdomar, det funkar skitbra. Det gör jag alltid, det funkar skitbra. Ja, det funkar jättebra. Vi ska gå och köra 10,000 calorie challenge nu. Det där gör du helt rätt i, det ska du veta. Ha det bra hörni! Vi har den sämsta veckan på hela året. Alltså det är som mest folk. Vi är för det, vecka 8. Är det vecka 8? Det är ju typ, här kan ju fan boka typ. Ja. Det här första är som tar bokning. Ja, men det här så gör vi det. Det är i alla fall hur mycket folk som helst, så vi får inte plats någonstans. Jag är svinhungrig. Det tror mig jag med. Alltså brålhungrig. Det har de. Ja, jävlar alltså. Nu händer det ju grejer här då. Vi var så hungriga och vi
var så hungriga. Maten kom in och vi käkade upp pizzan. Så det här är inte ens min. Vi la fram den här på tallriken och låtsas som att det skulle vara min. Jag ska bara testa den här. Vi äter, vi dricker lite mer bärs. Det var jävligt nice. Det här var den riktiga maten på 12 timmar. Eller? Ja, det var det. Ja. Det var en svettig burger. Men nu ligger och ruvar i magen. Svag. Spa. Ja. Så den stänger. Den stänger. Nej, den har stängt. Stänger 8. Ja. Tidigt. Ja. Nej, men nu stäng av för helvete. Filma oss inte. Nej, fan. Har jag sagt det okej? Okay. God morgon, god morgon. Ny dag. Nya möjligheter. Stå på tänderna. Jag kommer fram. Vänta. Ny dag. God morgon, god morgon. Tror jag sovit i 11 timmar natt eller någonting. Otroligt nice. Hallå där! God morgon, god morgon. Du är helt jävla redo. Lisa, är du som fan? Ja, jag kommer ner. Idag blir det stökigt, tror jag. Som fan. Vad är det för dag idag? Är det torsdag va? Ja, torsdag idag. Det är torsdag idag. Alltså, bara för att dra lite, är det mörkt här? Jag sitter och kriget som fan med min video som skulle komma ut i för typ 2 dagar sedan. Så helt jävla otroligt. Årets fest i Thailand heter en fullmoon party. Har du inte sett den videon, vet jag inte om du kollar in den. Jag har köpt 3 låtar till den videon och det var ett sånt jävla krig mellan 2 skivbolag om jag skulle få använda en Lil Uzi-låt eller inte i videon. Så jag fick reda på nu precis att videon är grön och den kommer ut nu. Så till er som följer med på Snapchat när jag har sett vilket krig det har varit där och vilket tjafs för att få till den här videon. Nu är den äntligen ute, så har du inte kollat på den, kolla jättegärna på den videon efter den här videon. Men nog snackat om det, jag ska klä på mig skidkläder nu för nu ska vi ut i backen. Vi är i Sankt Anton, vi ska åka skidor och sen får vi se vad som händer. Kör vi! Vi har åkt hit på den dyraste och sämsta veckan. Kolla här, det är för fan gränt. Det är ingen stad här på. Nej, men det här blir bra. Nu är vi påklädda och nu ska vi upp. Men det är mer snad upp, eller? Jag hoppas det. Alltså, det har varit 2 veckor med sol och så kommer ni hit och så blir det så här. Alltså, var det är någonting med er och var drabbade av dåligt väder på skidor. Ja, men det var när du kom när vi åkte skidor i år också. Det var skitkast. Då var det liksom snöstorm och typ så här. Man såg ju inte skit när man åkte. Det var ju typ läskigt. Ja. Men det är tur att ni ska klöka i alla fall. Så har ni någonting som... Ja. Vi har alltid otur med vädret. Fast det var någon gång jag var i år, typ 4 år sedan kanske, då var det liksom slask snö man åkte runt på. Alltså du vet, det gick inte. Ja men det är slask här nu. Så jag får lära er om man åker slask bara. Nej men hallå där och välkomna till... Toppack, jävla snyggt och nittigt. Och titta här, Icas egna mat och bakmargarin. Ja. Alltså kan vi bara ta en sekund för att ägg kostar över 50 spänn. Vet du vad, jag har gratis hemma. Hur ser du? Nej, nice, men jag går till Ica just nu. Jag går till hem igen. Skaffa höns. Ja, får skaffa höns alltså. Kommer ni kolla över en axel här så ser ni var ni kommer... Ja, där har vi minnet sen idag. Åh, jävla backen är redan. Vart ligger den då? Där är Crazy Kangaroo och sen är Moser där. Ja, jag kan säga att jag kommer get crazy tonight. Yeah. Mer än kangaroo. Mer more than the kangaroo alltså. Har vi några svenskar här? Jag tycker det är chill. Alltså det är dåligt. Vi kan stå här och bara... Åh, det regnar lite på. Mannen, vi får njuta nu. Vi har 30 timmar bil lite fan. Ja, verkligen. Har du lite mummel i blodet eller? Nej, men det kommer flyga in lite mummel i blodet. Ja, mummel. Ja, men jag kan ta av lite stum. Ner vid liften. Då blir det mummel på mig. Men jag får du testa det med. Det är fan min dryck. Du sänkte hela alltså. Vad säger man? Jaha ja, är det ni här eller? Ja, men jag tänker vi ska... Ska vi ta 63 quattro eller? Men precis, för fan passar ju dig här. Ja. Du är inte min quattro nu. Jag kommer mobba dig hela resan. Ja, du har ju tvåhjulsdrift nu. Ja, jag har till och med mina bilnyckeln fick jag mobba för att jag flexar lite på det. Nej, okej. Är ni här? Ja, vi ska köra till den liften som är här. Ja. Tyngden på rallskidan älskling! Tyngden på rallskidan! Jävlar vad snögod du är i röven! Hur känns det då? Ja men det är...
liksom 5% in i det nu liksom. Man kommer in i det. Det blir bättre. Jag tror vi måste... Tja, vad sjukt det ser ut med alla bergen här. Det är lite annat än Sverige, eller hur? Ja, fy fan vad sjukt det ser ut. Jag tror vi måste dopa oss lite. Ja, är det någon som har något kul eller? Mum. Oj, oj, oj. Bryt den här jävla. Jag lovar dem. Var det jäger? Var det jäger? Ja, det är jäger med en kanin på. Det är mummel. Lidls freeway cola ungefär. Ja, den är så här. Ta en klunk. Mummel cola, men det är någonting som inte stämmer alltså. Nu har vi dopat oss. Nu är det 10%. Nu ja, exakt. Nu är vi på 10%. Anton ligger där nere, kolla. Alla ska inte snappa. Nej, vi får öva på deras snöskvättarskills helt ärligt, boys. Ja, Oskar glömde ju hjälmjäveln. Så vi får... Jag får fixa hjälm till imorgon. Det blir chillåk nu idag. För jag rekommenderar att ha hjälm, King. Det känns bra. Hjälm är nice. Det är King. Och nu åker grabbarna ner och säger alltid... Samen brukar alltid säga på... Du kommer ut i sist i backen. Kolla här nu. Let it snow, let it snow, let it snow. Så jag har en sån klassisk pan, du vet. Åh! Abbe, warpa! Warpa, Abbe! Och så ska vi köra ett motivational speech med Samen också. You got a question about this amazing balloon on your head. Why? Where? We find him back. Is that from the after ski? No, that's from the avant ski. Avant ski? I had this balloon... Balunski. Still this morning. Balunski. Balunski. Hello. Hey. My name is Anton. I'm Daniel. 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 Who are you from? I'm from Israel. Israel! Let's go! Yeah, I'm from Sweden. Okay. And we're actually here to visit Saint Anton. Oh man, that's not the best day to visit, maybe. Yeah. Not the best hour. So, let's give it a try. Can you give three of your favorite things to do here in Saint Anton? Oh man, to be in the Mont's right. Yeah. I mean, it's the best after upper ski they have, but it's really hard to come back to home. Yeah, that's actually it's maybe impossible because my friend is lost. Actually, no, I'm here. I'm sorry somewhere. To say, but I feel you are quite lost. You are the one who's alone. As well. No, that's my friend. He's drunk. Oh, I'm a bit drunk than him, but. It's Ron! Ron! Is it Ron? Yeah. Hello there! Yeah. Anton! From Sweden! We heard about you! Yeah! You're the amazing snowboard profs. Yeah! Professional! So, do you have anything to say to the camera? Of course, I'm waiting for my friend. And no. I'm not sure where he is. You mean Danny? Is it this guy over there? Yeah. No, he's here. We are waiting for Iran. Did you drink Jägermeister? Jägermeister! I guess we're famous. His name's Oh, det är ont i min själ det här. Folk ser inte att det är asfalt, det ligger så lite snö. Det är underhållning, men det gör lite ont i hjärtat liksom när det låter för stör skidorna här liksom. Nej. Sicilia, I love you, Adrian Bernardo. Hello! Ah. Okay. Woho! Kör vi! Jävlar, här är sol. Easy och medium area. Åh, där är hoppy för fan. Jag kan inte hoppa. Ja, vilken liten unge som hoppade. Ja, vi kör då. Fan, alltså jag har inte kingat för brädan. Fan, vi kör. Jag gör på känsla. Jag försöker göra något coolt. En grab typ. Snyggt! Fan vad jag fegade.
Men du hoppar snyggt på första nu. Här kommer någon. Nu ligger i farozonen där. Så. Jag hoppar på den här! Nej! Var det en bra raid eller? Det var en bong. Det var en bonk. Fet bong. Ja. Bonkade den alltså. Men jag menar så, var det bra material på den eller vad? Ja, men det var nice. Alltså det är ett blastplay liksom så jag kan köra utan att förstöra skidor. Ja. Det är nice. Det här railet skulle ni kunna testa. Det här breda. Jag tänker att det kör vi nästa gång. Ja, oh, vad fan. Det måste vi klara. Det kan du typ ta rakt fram och du kan väl ta lite på sidan. Ja. Och kanske testa 180 på första hoppet då. Ja, det gör vi. Det. Ja, det gör vi. Landa baklänges. Så ja. Går vi för det. Så stannar vi efter det. Så ser vi. Nu hoppar vi. Nu kommer 360. Nu kör vi. Det var en 180, det var en 180. Eller? Ja, det var det. Då gör han bara. En skida har jag. Okej, vi tror inte att det ska man våga hoppa eller en 180 eller 360 eller 520 eller 720 eller 960 eller fan vad det heter. Volvo V90 heter det. Nej, 740 heter det. Gärna 744 också. Ja. Den kör man med joystick. Ja, just det. Kom igen Anton! Det tar sån jävla tid! Ska vi testa på detta hoppet också eller? Ja. Det är inte någon filmar mig där så kan jag testa. Jag vet inte vad jag gjorde fel. Du tänkte göra en 360. Ja. Så du snurrade runt med huvudet också så du landade ju med huvudet åt fel håll. Ja, exakt. Vad måste jag steppa upp? Ja. Kolla kidsen kommer här och rippar. Yeah. Jag fegar ur alltså. Så det. Jag fegar ur. Vad är du med mig? Du får steppa upp nästa gång. Ja, 100%. Kanske ta på detta hoppet. Det är lite mindre. Här har vi ballongåkaren. Oh! Du gjorde 180 till broms. Jag gillar det. Till broms. Det är 180 till stopp. Men det var en skön broms liksom. Ja. Du vågade inte riktigt åka vidare baklänges. Nej, precis. Jag hamnade så här med skidorna. Ja, vi får öva på lite baklänges sen då. Ja. Det var inget helhjärtat på sig. Du får inte den. Ja. Men det här trodde jag inte skulle hända. Jävlar! Jag har blivit för gammal alltså. Jag måste dricka alkohol för att våga alltså. Fan, jag har ingen fart alls! Men då... Åh! Han kör inte så mycket fart. Nu kör ni in i väggen. Ja, alltså okej, okay. Det var ändå. Det är nice size på det. Väggen! Aj! Jag bara glider. Jävlar, fasta på det! Åh, oh, nej! Bra! Nej, jag har ju fan ingen fart. Bra, helt bra. Tack. Åh, stopp. Då ska vi dricka lite King Kong här. I liften helt enkelt. Det är väl någon god jävel här faktiskt. Can I... invite you for a shot? No, thank you very much. Are you sure? No, I'm sure, yes. Okay, then I will be satisfied by myself. Yeah, let's do a very nice... They are very, very tasteful actually. Yeah, okay. Vad är det för smak då? Apple? Apple? Sour apple? This is Waldmeister. I don't know. Waldmeister. What is that? A flower. This is a flower, yeah. Uh-huh. It's not very nice. It's not very nice. That's very nice. That's not very tasteful. No, no. Yeah.
tänkte jag skulle lära honom en lite så här basics idag, så han ska göra detta. Du? Du, jag har en grej du ska testa. Du ska köra en liten omvänd sälen, kan vi kalla det. Låter det bekant? Nej. Du ska åka, sätta dig lite så här. Ja. Och sen ska du lägga dig så här. Och sen ska du upp med skidorna på ryggen. Där. Och här snurrar du runt. Det kommer jag aldrig kunna göra. Nej, men du kan testa. Nej. Så vi kan se om jag klarar det först. Vi har ju en ryggsäck här med tung kamera och grejer. Men då kan jag komma få lite bättre svung i det. Vi testar. Ja, jag kollar. Det går inte på bräda, så det är inte problem. Då åker jag ner på ett vanligt hederligt sätt. Alltså vilket jävla väder, folk sitter och solar upp. Alltså man vill ju typ sitta ute i det här ljuset. Ja, man vill inte sitta. Det är så här, men om det handlar om att vi får bord inne och det finns inget ute, då kör vi. Men man kan ge det några minuter och ja, scouta lite. Jag ger den till dig och du känns jättebra bra på det. Ja, du är bra på det. Anton, vi lämnar över till dig. Hey! I love your dress. Thank you, thank you, thank you. We heard that you are the professional skier. Yes! Yes, yeah. I'm from a ski. Yeah. Yes, yes. And yes, it's yes. A pleasure to meet you. Yes, Where are you from? I'm from Kitzbühel. Oh, yeah. That sounds very nice. It's right outside of Santa Barbara, California. Okay. A little town called Kitzbühel. Okay, and there is where you learn. Yes, on the sand though. Oh. No snow, sand. So you start learning to ski on the sand. At a very young age, just tuck. Yeah, just I love tuck. This dress too. Just tuck. Just tuck. Okay, so this is the way. This is the way. We love that. Appreciate you, man. Oh, that is nice. Motherfucker. Sorry, bro. Jag tar en klunk. Nu ska vi testa den här bolognesen då. Spaghetti och köttfärssås. Bolognesen. Lite för mycket salta för min smak, men ska vi helt ärlig. Men, alltså det duger. Det är min bärs. Nej, men jag ska vara ärlig. Alltså, det smakar bara bra. Nej. Ge mig den. Vi käkar precis. Nu är vi redo att åka ett sista åk innan. Partiet börjar. Jävla fasonen alltså hela tiden. Kan vi inte bara åka lite i backen och ha kul? Förstår inte grejen. Ska alltid förtäras alkohol så jävla grovt. Absolut, sänka en enhet eller två. Det är jättetrevligt. Sportlovsveckan efter oss nu. Det är helt sjukt. Ja. Ska vi tåga vi ner här. Snabbt som fan. Vi kör en Volvo 240 GL här nu. Volvo 240 GL. Oj, en jävla idiot där borta har vi. Jag tycker inte att det är kul längre. Är det nya AirPods Slow? Ja, visst. Det är fan bra tunes alltså. Är det? Ja, visst. Låter det lite drippily drop liksom? Det låter lite som så här Club Penguin när man var under vattnet liksom. Så här bubbles. Är vi nära? Ja, hyfsat. Hyfsat? Nej, är det de här jävla puckerpistarna nu? Jo, det är lugnt. Jag har ont i knäna, jag har ont i fötterna, jag är pissnödig. Jag är som ett litet jobbigt barn. Ja, hela tiden. Ja. Oj. Men jag var tvungen att stanna för det var ju mitt i vägen. Vänta lite, jag hör inte så mycket, jag ska bara pausa min Snow AirPod där. Ja, vad sa du? Jag sa att jag var tvungen att tvänga lite, det var ju i vägen. Ja, ja. Det är jag såhär. Det är en sista. Ja. Men jag vet inte knep, kom. Jag skyddar mig med den här. Mot kameran. Ja, GG-lins. Kolla hur mycket snar det var. Han kastade på den. Ser man mig? Ja, det är lite så här vintage filter typ. Jaha, det är lite så här VHS. Det är snyggt faktiskt. Ja. Skaka av. Mummel. Vad heter det? Mummel va? Alla jägger mig som har. Ge mig en klunk för fan. Can you speak Swedish?
Mycket bra. Köttbullar, meatballs. Ja, köttbullar. What do you think about köttbullar? It's good. It's really good. Yeah. IKEA, you like it? Yeah. IKEA is good. I have them sometimes in my fridge from IKEA. Oh. Time to drink. Ser ni hur mycket som är kvar? Det är inte mycket kvar. Sänk allt. Nu är det till kröka dit på hårt och sova på vårt hotell. Då får inte ni spa. Om ni är för fulla får ni inte spa. They told us on the hotel, if you drink too much, you can't use the spa. Then you just walk through the lobby. Yeah. And get in there. And go to a spa. No, I can't. What? Yeah. We were like, oh my god. Fuck. Oh, fy. Har du korkat? Nej, jag har fuckat upp. Vadå? Jag drack otroligt mycket. Det var som fireballen i Visby. Ta sista. Ta till. Okej. Okay. Kör allt. Helvete. Nej. Jag har fuckat upp. Jag drack hur mycket som helst. Han ska käka Max. Nej! Max. Jo, det är med fan du! Vad gjorde vi precis? Vi gör uppkring. Välkomna. Tack. Vad hände med håret? Jag gjorde ny. Gjorde ny? Men det här, vad är det här för frilla? Jag vet inte, vi gjorde efter hjälmen då. Guldhjälmen. Hjälmfrilla. Fan vad solbränd det är. Fan vad solbränd jag chillar. Jävlar. Är det från idag eller? Nej, från typ 2 veckor sedan. Ja. Jag har varit solad i 2 veckor. Det är klippt efter hjälmen där. Ja. Så det går ju perfekt med hjälmen. Satt på den där hjälmen vet du. Som har rått fram. Ja jävlar, nice. Shouting like a real nigga anthem. Charlie summer wanting that you kick a nigga anthem. Whoa. Telling me she wanted me to handle. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No, I can never trick on a bitch like a bitch. With my bitch with a kiss on my lips like. With a bad when I make a slide. Homicide, genocide, televised. Emphasize, perpetuating war. Tell that nigga he can pick a side. Good ties from hood life. My niggas doing. En liten update här, vi ska ta oss ner på pucklarna till nästa afterski-ställe. Men helt ärligt, vet inte var de andra tar vägen. Folk glider ner på rumpan, det är kaos. Ja, jag är med här. Knäppt pjäxorna. Vad sa du? Jag har inte ens knäppt. Vad vill jag göra det? Det kan vara en fördel. Orkar vi? Nej, fuck the rest. Nej. Parkträningen har vi gett sina skill. Nej, ändå nära. Det är nära. De säljer vi sen, oanvända. Ja. Jävlar med hallå där, köttbullar. Nej men nej, kom över nu. Samuel är här. Samuel är här. Var är Samuel? Samuel är här. Jag ser honom inte. Okej, magplask. Ja. Alltså det här är så jävla grymt. Det här spot är skitnice, följ med. Jag ska visa er rum. Här har vi en pool, så kan man simma ut där, alltså utomhus. Jag kommer inte göra det. Så du går ut utomhus? Nej, vi gör inte det. Följ med. Duschar, någon hänggrej. Här kan man ta citron eller gurkvatten. Jag kommer köra på gurka idag. Sen har de lite... Get this guy for the, you know, the sex swing. De har lite... Sex swing. Let's go with the sex swing. Yeah, let's go. Okay, I'm ready. You feel this matta? Yeah, I feel it. Oh, it's very nice. Yeah. Very nice. Be with me. Har du sett den här sex swing? Här är vi. Det är jag och Island här. Yeah. Nu blir det varmt och champagne. Här är en bastu som man ligger i stolar och chillar. Och det blir varmt i sätet om man ligger här. Det luktar gott som fan. Åh, det luktar nybakat bröd. Ja, verkligen. Lyssna nu, om jag någonsin drar till Island. Då är det han som har bjudit över mig till Island. Den här tog jag även. Nej, han sa det. Jag kommer snart med det. Jag ska bara ta en tour med kameran. Ja. Här uppe är det bara chill area. Skit i det. Han brukar... Här vet jag faktiskt. Oh my god. Vänta.
Nej, oh my. Emil, att vi inte varit här. Men det här är... Oh. Det här är hur nice. Alltså så här, det här hotellet öppnade för 2 veckor sedan. Det är helt nytt. Jag tror inte, det har varit kanske 10 pers här. Jättenice. Det är helt sjukt. Kolla den här bastu. Ja. Du, jag tror att det är sjuk utsikt över... Över byn här. Över byn, ja. Åh, jävlar. Vi hade ångbast också. Vi var där typ så här 20 minuter. Jag blev helt yra. Ja, här, ni ser ju hur det ser ut här inne. Jag vet inte vad det här ska vara. Det här är bara en minibastu. Ja. Ja. Lite mindre. Ja, lite mindre. Men de har gjort det bra här. Alltså, verkligen. Det här var grymt. Vi borde ta det. Det här var grymt. Jag kommer in om 2 minuter. Ja, vi har åkt skidor idag, vi har varit på afterski, vi har kört hårt som fan. Och nu chillar vi här. Nu ska vi typ ta någonting och käka. Och så får vi se vad som händer ikväll. Var är bomben? Det är kameran nu. Nej. Det är dags att gå ut här nu. Kom här nu. Kom här nu. My snowboard got stolen. Fan, nu är det hemgång. Och ja, jag tänkte att vi skulle åka lite bil när vi var här. Ja, jag tänkte också det. Det har blivit ett skit. Alltså, jag har inte ens suttit i den här bilen. Men det har blivit för mycket Rados-vibes här. Ja, det var lite Rados. Speciellt en dag där. Men så är det. Men vi har haft kul som fan. Jävligt roligt. Men jag tänker väl, jag åker med en liten bit. Ja, och sen så hittar vi på en skoj i Stockholm istället. Ja, i Stockholm. Ska i Stockholm typ en vecka. Ja. Då kan du få gasa ordentligt. Oh, vad nice alltså. Det kommer lite snö där. Eller man ville inte det, men man ville ändå. Så man kan ja, exakt. Någon vandring där. Nej. Den är inte så jävla bra när man kallstartar den. Det är det som är lite dåligt med de här nya bilarna. Man ska värma upp katalysatorn typ. Jaha, okej. Eller så vill jag dammsuga. Vi drar till Sankt Moritz nu, steker jag och Samuel, så hejdå! Den är jävligt god när jag är. Jag och Emil ska ju trada bilen en snabbis i Stockholm där. RS7 mot Porsche här. Får vi se vad som är bäst liksom. Bra bil, bra bil! Vi är i Hamburg nu. Vi har åkt bil i typ 8-9 timmar då. 10, ingen aning. Anton, grattis på födelsedagen. Kan tyvärr inte göra så mycket. Skadat min axel. Det är det. Vi har typ firat hans födelsedag i en bil. Så vi vill göra någonting kul. Så vi stannar i Hamburg. Jag bokar bord på, tror det är ett nice ställe. Det är väldigt fin gata. Och vi ska vara där för 20 minuter sen. Ja, så går vi. Bra, vi går. Yeah. Välkommen med det här då. Ja, tack. Alltså det här är så jävla loll. Alltså som sagt, vi åkte bil i typ 10 timmar. Och vi bara, det här var typ den enda restaurangen som var typ lite mer nice än en vanligt burgarhak liksom. Som hade öppet sent. Och ja. I söndagar i Tyskland så är typ allt stängt. Alltså verkligen allt stängt. Till och med alltså alla alkoholbutiker och matbutiker till och med stängt på sådana. Ja, det enda som är öppet är typ bensinmackar. De skulle typ stänga det här restaurangen nu. För det är inte någon här. Och köket är egentligen stängt nu. Men nu gick de och snacka med dem och löste lite mat ändå. Och lite grejer. Och vi är en halvtimme sena. En halvtimme sena. Vi är också de enda som är. Men det kändes också typ så här, hon ska bara, jag ska kolla om det går. Men det känns som att så här, vi fick ingen konfirm på att det gick, utan hon bara, det går lite. Vi är de absolut enda på hela stället. Det är lite nice. All right. Skål säger man då. Skål och grattis. Skål. Tack så fan. Ett år närmare, vad blir det? Alltså det sjuka är att jag är närmare 25 än
20 liksom. Ja jävlar. Och det är inte nice. Jo det är alltså, så här, helt ärligt, vi hängde med några isländare nu i Sankt Antons och lärde känna skitsköna grabbar. Och de var allt från 30 till typ 30. Så var de runt 30-35. Ja, då var de runt 30-35 bast. Och helt ärligt, de grabbarna, det var typ vi, fast isländare. 10 år äldre. Ja, 10 år äldre. Alltså de var exakt som oss, de har gjort typ exakt samma resa som oss. Las Vegas och allt det där. Och de betedde sig som oss, alltså vet så här, ja. Jag kände igen mig och jag bara fan, de är i den åldern och har fortfarande lika kul i alla de där roliga grejerna. Så helt ärligt, skit i åldern. Ja, åldern är inte vad jag säger, men jag vet inte hur mycket vi har filmat och liksom fått med hur mycket de har sagt, men vi har ju fått en private invite liksom. Det är det, vi kommer då till Island och hänga med de där grabbarna. De sa bara, let's make an amazing video in a, on our island. Det är det, det blir kul som fan tror jag. Ja. De bara, boka bara ett flyg så löser vi resten. Vi löser boende, ena snubben där har typ massa hus och lägenheter och skit som han bara fixar till oss, egen aning. Och så ska vi ha massa andra roliga grejer, så förvänta er en video när vi drar till Island med de grabbarna. Det kommer bli kul som fan. Shit, vi är helt förstörda alltså. Vi känner oss lite King Kong i halsen. Checka precis in på vårt hotell. Nu har vi väntat på den jävla matchen, nu är den igång här nu. Och nu funkar kameran igen, by the way. Tja, hej på er. Just det, glömde bort det. Eller funkar kvar, det hänger en slang här. Batteriet fuckar upp lite. Så, men nu är det bra. Upp på matchen. Ja, nu är det game time. Kan vi få upp det på tvn tror du? Om det finns modell med. Helt ärligt. Alltså, jag vill bara säga, den här videon är så jävla konstig. Men är det här fortfarande? Alltså, jag vet inte vad det här är för video fortfarande. Alltså, det är typ... När börjar vi här i Malmö? Var är det vi börjar? Vi kör, det blir bara en ensamma video eller? Nu är vi tillbaka. Nu är vi som sagt i Tyskland. Imorgon ska vi till Vellinge. Sen i övermorgon. Danmark. Ja, då är det Danmark igen. Och sen blir det liksom Stockholm och Göteborg och Jönköping och allt vad fan det är liksom. Så jag vet inte riktigt, den här videon är säkert 3 timmar lång. Ja, fan, vi får se ifall det händer något mer kul idag. Det fyller ju ändå år, vi vet inte, vi kanske går ut och stakar. Men alltså, jag vet inte alltså. Anton har ju bettat på Tompa. Ja. Furry. Jag la ett bett. Pengar. Du la ett bett. Jag la ett bett. Alltså såhär, jag vet inte vem jag hejar på. Jake är ju liksom typ... Jag vet inte, jag tror Jake vinner. Sen vet jag inte om jag vill att han ska. Jag tycker att han är för kaxig för att vinna. Jo, det är det. Men jag säger det, Jake har kommit till den nivån i livet där han har fuck off kapital. Han bryr sig inte om vad folk tycker och tänker om han. Respekt för det man. Han kan säga och göra vad han vill för han är ändå klar for life liksom. Så han bara lallar med folket nu. Jag vill inte vara med. Vill du inte vara med då? Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med längre. Jag vill hem. Dricka vatten och käka en banan. Då drar vi hem till Sverige. Fuck där. Fuck där. Grease on E, that's what we fuck man.